Hej och välkommen till en ny video. Vi tuffar vidare med Audin här och jag måste säga faktiskt lite glatt överraskad över hur många det är som tycker om Audi-videosna. Som sagt, jag tänkte inte ens spela in det här projektet från början, för jag trodde inte det var någon som brydde sig, men de här videorna gör faktiskt ganska bra ifrån sig, vilket är kul att se. Så saker från förra videon som inte riktigt funkar 100%, både saker vi visste och saker som har dykt upp. Först och främst, fästet till bränsletrycksregulatorn och hela den historien, ni vet vad som hände där. Jag har redan snickrat till ett nytt fäste och faktum är att jag tror slangdragningen blev ännu bättre med det nya fästet. Tyvärr kan vi inte längre ha klockan där. När den slangen blir för lång blir brytningarna lite för mycket för att vara bekväma och det ser inte bra ut. Det spelar inte så stor roll dock, vi har redan justerat grundtrycket till dit vi vill ha det. Vi förväntar oss inte att ändra på det. Och skulle vi i framtiden behöva se det utan någon anledning, kanske felsökningssyfte eller någonting, tar det bokstavligt talat 3 minuter att lätta på slangen och gänga dit den. En annan sak var att fördelaren är tillbaka, men utan fördelarbiten så att säga, utan vi använder den som sagt bara som en kamsynk. Problemet där är att nu har vi en roterande rotoraxel som bara snurrar upp ur sidan emot dem, vilket känns som ett designfel. Nytt problem som har dykt upp, som jag faktiskt funderade på igår kväll och testade teorin alldeles nyss, och det är om ni kommer ihåg anslutningen till mappsensorn satt vi i den här adapterplattan här bak. Och igår kväll när jag använde den lilla järnkapacitet jag har kvar insåg jag att den anslutningen vi täckte över var till tomgångsmotorn från början. Och tomgångsmotorns hela arbete är att ta luft ifrån utanför insuget och föra in det insuget. Och då uppstår ju frågan, vart går den där kanalen någonstans? Svaret är, inte in i insuget i alla fall. Så att den mappsensorn gör ingenting just nu. Efter det har vi inga problem som kräver ombyggnationer eller ändringar. Vi har andra saker som kräver ombyggnationer och ändringar. Första av dem är ett tryckröre på insuget. Vi måste sätta några gänga för insugstempen i dem. Efter det måste vi kolla på en luftfilterbox. Jag vill att den ska se så original ut som möjligt under huven, så att vi måste hitta på någonting åt det. Laborera lite grann med att kanske återanvända eller modifiera en standard luftfilterbox. Ser inte ut som att det tänker hända, så att där har vi lite byggande att göra. Sist men inte minst, förmodligen största projektet i den här videon, är att få dit nya kylaren. Och det kommer definitivt vara lite utav ett projekt, för att vi tänker använda lite udda delar och kylningen är någonting som jag hade problem med redan innan, så att jag ville verkligen försöka få till det så bra som möjligt. Så att vi kan nog se ett par knepiga specialare på den biten. Men vi börjar med att fixa mappsensorn och tryckrörerna, för det är så små projekt och det finns inte så mycket att säga om det. Så att vi bara får det gjort. Thank you.
Så, luftfilterbox. Check. Blev ganska bra tycker jag faktiskt. Ska vi hoppa vidare. Och här står jag och hänger på en gammal kylare. Det här är originalkylan som satt i den här bilen. Ja, den är högre än vad den är bred. För att Audi satt motorn så långt fram så att kom på att, just det fan, vart sätter vi kylarna då? Jag vet inte hur man lyckas bygga en hel bil då, exakt varenda grej känns som en eftertanke, men här är vi. Sån här pjäsen, plastgavlar, stålsidor, jag tror till och med det är stål, stålfener på den. Och den här även har gett mig värmeproblem i princip alla år som jag har haft den här bilen. Jag har gått igenom en massa olika saker. Jag har haft 4 olika fläktar, dubbla fläktar, med kåpa, utan kåpa, annan kåpa. Det finns aluminiumkyl till S2-orna och den går ju fysiskt ner i bilen. Ett par problem. Dels så, utan någon anledning, så är kylarna till en S2 gjord av någon slags diamantimpregnerad aluminium som kostar 3 gånger så mycket som alla andra kylare. Och jag förstår inte varför. En annan sak är att slangarna är inte riktigt likadant på S2an. Förmodligen för att de insåg att den här kylaren inte skulle duga till. Gjorde anslutningar rakt igenom, både där nere och här uppe. Och sen då satt de slangar till en extra kylare. Så visst kan vi spendera pengar på att köpa en sån. Då går han ju och bultar dit i bilen i alla fall. Men slangarna behöver lite operations. Och den extra kylaren som den var tänkt för, den kommer vi aldrig kunna få dit ändå. För det finns helt enkelt inte plats i den här bilen för det. Och om det nu inte finns någon riktigt bra anpassad kylare till den här bilen, då får man helt enkelt göra en egen. Så då har vi den här. Det här var i princip det närmaste alternativet jag kunde hitta medan jag sökte runt. Det här är en kylare till en Honda Civic. Så om vi jämför lite grann med den gamla kylan så ser vi att bredden är ju mer eller mindre perfekt. Den Civic-kylan är kanske lite bredare. Uppenbarligen är han lite kortare. Men istället så är han ju i princip, ja, minst en tredjedel tjockare eller något sådär. Om jag skulle gå ut och köpa en kylare till en S2 som vi hade fått modifiera slangarna till lite grann, så kostade de ungefär 6,5-7 tusen. Och den här med frakt hem till dörren kostade 2. Visserligen så är det lite mer pyssel med slangarna, men jag har tjuvkikat lite och det är faktiskt inte så mycket som man kan tro. Vi börjar med att sätta fast den här i alla fall, och sen kan vi kolla på slangar och saker. Så igår när jag var här, höll på med kylan och grejer, visste jag att jag slut på minne i kameran, så att, whoops, my bad. Så det var den biten. Idag håller vi på med gasvajern och en catch tank. Nu hade jag inte minneskortet med mig när jag får hit i morse, när jag fick fara hem och hämta det på lunch, så vi har kommit en bit på vägen på det också, whoops. Men vi är i alla fall mitt uppe i de grejerna, så vi kan ta en kik på vart vi har tagit oss hittills. Så gasbjälle original går ju på den här rullen. Den här rullen kan vi inte använda längre för vi var ju tvungna att kapa av den under halvan då för att railen ska få plats. Så det man gör då använder man den här kulan som vanligtvis går till farthållaren istället. Problem nummer 1, det är en kula så att vad fan ska man sätta vajern i den liksom. Men jag kommer ihåg en annan motor som använder en sån här kula och det är en rödblock. Så att det här länkage
Kom igen. Det här länkage är det som sitter mellan rullen och spjället på ett vanligt BT30 insug. Jag bara skruvar lös annars igen och banka ut den så jag kan borra ett hål för vajern. Och den passar ju faktiskt jättebra på den här kulan, kan man bara klicka fast den. Så att nu håller vi på att lösa det här på något sätt. Jag har en idé, det är att bara ta en vajer, sticka in den genom hålet och sen göra en sån här. Och sen sätta fast den i den här vajern på den vänster. Jag har teorier och vi tänker prova dem. Så, då har vi en gasvajer. Det gick smidigare än vad jag förväntade mig. Men det funkar bra. Den blev till och med korrekt justerad på en gång. Och sen har jag ju justering inbyggd i gängan där så att det blir bra. Snygga till fästena lite grann. Det är inte här just nu men YouTube Magic, you know. Så det är vi nöjd med. Avslutat. Den andra saken jag påbörjade var catchtanken. Jag har inte hunnit gjort så mycket där alls faktiskt. Jag bara svetsade någon fäste före på torpeden. Och sen anslutningen till vevhusen här. Så vi bygger vidare på den idag. Och sen efter det, då är det done, klart. Då ska vi bara avsluta och tejpa upp härvan och grejer. Så att det är spännande. Men nu gör vi det här då. Så, då har vi en catchtank, vattenkannan som jag kallar den, ser ut som en vattenkanna. Så först och främst, varför köpte jag inte en catchtank? Jag är snål och jag kan bygga en, så att... Och nummer två antar jag är varför den ser ut som en vattenkanna. Det var inte planerat, det är bara kinda brev. Först och främst så vill jag verkligen ha ett snabbfäste så jag kunde sätta dit och plocka ut den utan att skruva någonting. Pesen som sticker ut, det var egentligen tänkte jag bara göra en liten slanganslutning på kannan och sätta en slang. Men den här, det är ju slang på ventilkåpan också, så det blev slang och sen en bit rör med dubbla slangklammer och sen mer slang och sen en slangklammer till. Jag tänkte bara att det blev lite struligt, så att, då tänkte jag varför gör jag bara inte rör det hela vägen. Insidan gick aldrig igenom hur jag tänkte medan jag gjorde det, men jag såg när jag visade upp lite grann. Och i princip så kommer
Luften kommer in i röret, träffar en vägg på en gång. Sen måste den antingen tvingas uppåt eller neråt för att ta sig igenom. Sen när den tar sig in till nästa kammare, då är det stopp på där uppe och nere, så då måste den tvingas ner i mitten och sen igenom. Och då kommer den in i den tredje kammaren, och tredje kammaren är den där halvmånen. Där hade jag, ni såg, vad heter det, det var halvmånen, och sen var den inte tät längs sidorna. Det är för att när luften kommer in i den där kammaren, då vill jag inte att den ska åka, luften ska åka rakt upp in i filtret, utan då kan upp, träffa den där plattan och sen tvingas ut längs sidorna och sen över plattan och sen upp genom filtret. Så det är teorin i alla fall. Jag vet inte hur bra det funkar, men vi byggde en till 360 som var i princip bara en skiljevägg med en massa hål i, som den funkade faktiskt jäkligt bra. Sen byggde vi en i bussen också. Den var lite mer än bara en skiljevägg, men jag kommer inte riktigt ihåg hur den såg ut invändigt, men den har jag faktiskt inte ens kollat nu när jag tänker efter ens en gång. Så det var väl allt för den här videon. Den kan vara lite kort. Det har varit ganska stökigt den här veckan, så att jag har lite dålig koll på hur mycket jag har spelat in. Men nästa sak vi ska göra, det är bara avsluta allting. Liksom, alltså typ, seriöst bara typ tejpa härvan och he dit någon slang som saknas, och sen är allting klart. Och sen efter det, då är det väl dags för varmkörning och kanske en provtur. Så att det är definitivt ingenting vi har tid med i den här videon. Så att vi lämnar det till nästa video oavsett. Men tack för att ni är och tittar. Vore faktiskt jäkligt kul om ni subbar. Jag brukar inte göra sånt här, men mer än hälften av er är inte subscribed. Och vi 9000 och en skvätt. Jag skulle så gärna vilja nå 10 000 i alla fall. Sen efter det då är jag nöjd. Men 10 000 skulle jag vilja nå i alla fall. Men tills nästa video får ni ha det bra. Så hörs vi igen nästa gång.